Respons. 10. Vänster 1 i vägskäl 40. Kom. Sen vänster 2, 80. Höger 5, vänster 6, 80. Höger 2 minus. Vänster 2 plus. Ja, det är svårt att veta. Höger 1. Vänster 5 minus, lång 150. Höger 5 minus 40 och höger 1 i vägskäl. Höger 5 minus 40, höger 1 i vägskäl. 60. Vänster 3 plus 150. Litet krön 300. Vänster 5 minus 40 och höger 2 minus. Kommer höger 2 minus. Höger 4 minus. Varning, sprätt, litet krön 40. Sen vänster 2 plus. 80. Höger 1 i vägskäl. Höger 1. Till höger 4, 30. Höger 3, över sprätt 40. Höger 4 minus, öppen vänster 1 över krön 30. Och öppen höger 1. Vänster 2 minus 30. Vänster 2 halvlång över väg i höger 4. Vänster 4, 40. Vänster 4 i höger 2 över krön 80. Höger 3, 60. Höger 4 plus. Vänster 3, nyper 2. Nyper 2. Krön 50, höger 2, sten inne 60. Höger 5, 30. Vänster 3 minus, varning, sten inne 30. Lyft i vänster 4 minus. Höger 2 minus över krön. Smalt, höger 2 minus. Krön i vänster 2 minus 30. Höger 4 plus över krön 30. Och vänster 1 i vägskäl. Vänster 4 plus över krön 60. Vänster 3 minus. Höger 3 plus halvlång. Långt krön, höger 4 minus 50. Hon håller vänster i vägskäl. Kommer hon håller vänster. 30. Höger 2 minus, sten i spår. Varning, sten inne. Öppen vänster 1, 80. Höger 5, 40. Höger 2 minus, sten inne. Smalt, 40. Höger 3 minus till höger 3, 60. Höger 6, krön och vänster 5 plus 60. Sprätt 40, krön 100. Dubbelvarning, lyft 60. Krön vänster 2 minus. Vänster 2 minus. Höger 1 i vägskäl. Höger 1 här i vägskäl, minus. Vänster 4 minus 60. Höger 3, 50. Höger 5 plus 120. Höger 2 minus 60. Kommer höger 2 minus. Sen höger 2 minus igen. Höger 2 minus 60. Vänster 3. Öppnar och nyper minus 80. Vänster 5 minus 40. Höger 2 minus halvlång. Och vänster 1 i vägskäl. Vänster 1 här. 150 varning. Hornhåll höger i vägskäl. Hornhåll höger i vägskäl. 30. Vänster 3, 60. Höger 3 minus öppnar. Vänster 3, 50. Höger 3, ner 60. Vänster 1 minus i vägskäl. Vänster 1 minus. Höger 2. Vänster 2 plus 50. Sen vänster 2 plus 40. Vänster 3 över krön till höger 2 minus öppnar. Över krön och vänster 2 plus 50. Vänster 2 plus 50.
Höger 3 upp till höger 2 plus. Krön i vänster 3 plus. Höger 2 plus över krön, vänster 2. Vänster 5 över krön, 30. Mål vänster 2 plus. Ja, herregud. Det var ju knappt som man visste att man var på vägen. Va, jag fick på den när jag kom på att jag kunde ta den. Ja, den med. Ja, just det. Stannade så.